Ja, hallå allihopa. Nu är det måndag och jag är hemkommen från jobbet. Idag ska jag göra det som jag skulle ha gjort igår egentligen. Och det är att köra igång rådjuret. Så det är planen nu. Ut till stallet, till kylskåpet, hämta rådjuret in och köra igång det så det får bli färdigt. Jag har inte riktigt planerat hur jag ska tillreda det än. Det är det som är lite sådär, men... Ska nog komma på något. Så här ser det ut. Jag har alltså gjort sådana här bitar. Man kunde ju ha kört hela stora bitar, men jag tänker att eftersom att vi ska äta om 2 timmar... Så tänker jag att då gör jag inte hela stora, utan jag gör små bitar och så kokar vi det så går det lite fortare. 1,8 kilo rådjurslår blir det. Så det här ska nu koka upp vatten, lägga i gryta och så får det bara stå och puttra. Och så får man smaka av lite sen och så göra en god sås. Så det blir bra. Mm. Han var inte jätteförtjust i rådjur, men han åt en liten bit gjorde han. Ja. På med vatten. Nu kan ni kolla här. Här har jag salt, lite peppar, lite enbär, lagerblad. Jag hade ingen fond. Så jag körde i 2 stycken grönsaksbuljonger. Och sen hade vi våran 1,8 kilo rådjur. Som nu ska få koka i ungefär 1 timme. Under lock. Nu kan det bli lite väl mycket här, men det kanske ångar av. Och sen har vi lite morötter. Och lite vitlök och gullök. Ska det här bara liksom få götta till sig. Det finns ju 100 andra sätt att göra en gryta. Jag tänker att jag köper detta. Så blir det jättebra. Det var vad vi hade hemma. Men jag tror det blir suveränt. Så får vi se om vi ska ha kokt potatis. Eller om vi ska ha mos som Anna ville ha. Men vi kör upp, låter detta koka. Och så kollar vi på detta sen. Ja, nu har vi kommit så här långt. Det här har kokat i ungefär 1 timme. Kanske och 10 minuter. Nej, 1,5 timme kanske. Potatisen är igång. Ska koka. Och sen ska jag göra sås. Så jag ska ta lite rotfrukter, vitlök, lök. Eller rotfrukter, det är ju... Morot, lök, vitlök, lite lagerblad, lite enbär, lägga över. Och så gör en god sås. Det kommer bli galant. Ja, gött. Kolla här. Kolla här. De här köttbitarna, vet du. Oj. Ja. Få 20 minuter, kanske 30 till. Sen är vi... Och Noah ser ut med trull som går. Perfekt. Vi är hemma. När jag gör sås så tänker jag så här. Gör jag 1 liter sås. Så tar vi i detta fallet lite mjöl. Eller mjölk. Och det är bara för att vi ska använda mycket redning. Så då tar vi till 1 liter mjölk. Eller 1 liter färdig sås. Så lägger vi 1 deciliter mjöl i mjölk. Och så shakar vi det i kall mjölk och det är bara för att det inte ska bli klumpar sen. Sen när jag har skakat detta så ska vi ta lite riktigt smör. Och någonting sånt. Så. I med den. Ja. Har vi någon? Där har vi. Så. Så ska den få tystna lite grann. Den sänker lite grann till och med. Där. Så. Perfekt. Så. Ska vi se om vi kan göra detta med enhandsfattning. Det är ju spännande. Vänta. Så.
Nästan lite brynt, det är ju gött. Så, nu har du tystnat. Nu har vi lite brådis här. Så, snabbt. Så, nu har vi lite grädde. Fick jag vara snabb där. Kolla. Inga klumpar. Oj, oj, oj. Nu är planen när detta går ihop. Vi kan sänka lite grann till. Så. Att vi ska ta lite sås och morot. Det är gött. Vi ska ha lite lök. Vi kan köra lite enbär. Vitlökarna vill jag ha i. Så. Den hela löken där vill jag ha. Den gick inte, den gick isär. Lite morot till. Har vi några lagerblad då? Jag vill ha lagerblad. Där har vi. Här är ju gött. Så, enbär. Har vi några mer lagerblad här? Kom igen nu då. Där har vi. Så. Vipsi, vipsi. Ta en morot till. Det är gött. Lite vätska till. Så. Så. Jag ska vispa detta, men jag vet att det kommer skvätta med den här stavmixen. Så att jag måste ha bägge händerna. Så jag gör det först. Och sen tittar vi när det är färdigt. Perfekt. Så, ursäkta ljuset. Jag vet inte om vi kan stänga av. Ja, kanske lite. Ja. Här är ju alltså. Här har vi ju rådjuret. Vi har lite kokta grönsaker. Vi har gjort såsen. Så nu ska detta bara få koka ihop. Lite grann, götta sig. Till detta så har vi lite trattkantareller som Anna har plockat i skogen och torkat. Lägger vi. Det här gör ju liksom pricken över it. Jag är inte mycket för svamp, men jag tycker att smaken är så jädra god med de här svamparna ihop med det liksom viltet. Så. Nu ska det här få koka färdigt. Potatisen ska koka färdigt. Spara fonden. Så att frysa in den. Så har jag den till nästa gång. Jag ska göra någonting gott. Ja, diska lite grann. Vad tyckte du om såsen, Anna? Den var ju majestätisk. Nej, det behöver du inte göra. Men den var god, va? Ja, men det var den. Den var asgod. Ja, det räcker. Asgott. Det håller ju på att boila här. Potatisen är färdig. Jag har lite blomkål i mikron. Vi börjar närma oss. Det här ska svalna. Det här ska svalna. Det ska in i påse i frysen. Så kan man göra något gott med köttbullar sen en dag eller någonting. Ja, då har vi ätit. Vi dukar av lite grann, fixa. Mätta och belåtna. Mätta och belåtna, så nu, och det var jättegott. Disk undan, gå ut och fixa lite i verkstaden, gå in och duscha, redigera vlogg och sen gå och lägga sig. Jag tänker att vi syns ju imorgon igen. Ha det gott allihopa.